Tjenare, tjenare! Nu är det inte en unboxing för en gångs skull här, utan vi ska kolla vad som är i det här batteriet. Vad är det för battericeller i Mectos Multiseries 4 amperes batteri? Vad sitter det för celler i det här egentligen? Vad är det för märke? Vad kan det vara? Vad tror ni? När jag skruvade så här ett 18 volts batteri från Multiseries, då satte Puli battericeller. Jag googlade på märket Puli och det är tydligen ett kinesiskt märke som är väldigt bra kvalitet. Alltså i Kina så är det typ väldigt hög kvalitet. Enligt vad man läste. Så ja, det blir spännande att se vad sitter i de här. Och nu tänker väl många, nej men nu går ju garantin bort. Ja, det gör den. Ja, strunt samma då. Det var 6 månaders garanti på det här, för jag köpte det i Fyndhörnan i Skara. Köpte en gräsklippare och fick med det här 4 ampers, men det skulle vara 5 ampers till. Men lite längre i videon framöver här, om en liten stund, så får ni reda på att jag ska faktiskt använda de här cellerna till någonting också. Så ni som kollar får se. Men vi får väl helt enkelt, ja, vi tar fram en bitslåda här. Jag gjorde en unboxing på den förut. Och från Lidl. Det är nämligen så här att det är ju så här lite specialbits. Det är ju Torx med en liten pigg i mitten. De är inte så vanliga, men de finns med i den här Parkside bitslådan från Lidl. Jättebra tycker jag. Praktiskt när man håller på att skruva med sånt som företag inte gärna vill att man skruvar sönder. De brukar sätta såna här skruvar då. Vad har vi? Vi har 4, 5, 6, vi har 7 skruvar på sidan där. Ska vi se om det räcker med de 7 eller om det sitter någon mer än någon klisterlapp. Jag tar naturligtvis en Mectos Multiseries 18 volts. Batteridriven maskin här, så vi får lös skruvarna. Det går väldigt fort att skruva med en sån här. Jag är väldigt nyfiken. Kanske sitter bättre battericeller i det här. Den där gräsklippan skulle det vara 5 ampers batteri i, men av någon konstig anledning så satt det 4. Jag köpte ju ändå extra batterier till den, 2 stycken, så det här blir ju liksom överflödigt. Och kan det vara lite spännande att se vad som sitter här i. Vi får se. Det är ju några klisterlappar här också. Jag misstänker att jag måste ta bort dem för att kunna dela på det här. Åtminstone klisterlappen som sitter på undersidan här. Då tar jag fram en sån här fiskarskniv som jag faktiskt också gjorde unboxing på förut. Väldigt vass, man får vara försiktig. Hade väl underlättat om man hade haft någonting annat, men det var ganska bra klister på den här. Det finns säkert någon bättre metod att göra det här med, men man tar vad man haver. Tunn skruvmejsel kanske hade funkat bättre, jag vet inte. Ja, jag får prova med en bordskniv istället. Det brukar funka bra det, ja. Ja, den vill knappt lossna den här. Jag tar helt enkelt och skär av den här klisterlappen i skarven istället. Så borde det väl gå och
dela på det här, eller vad tror ni? Ja, sen har vi naturligtvis en till här på framsidan. Där batteriindikatorn sitter. Men den verkar ha lossnat lite grann. Ganska ordentligt klister. Så fick jag löst den klisterlappen i alla fall. Då så. Ska vi se om vi lyckas dela på den nu då. Den här klisterlappen som körvar lite. Nu händer det saker. Så. Nu fick vi bort en halva här. Nu börjar spänningen här. Väldigt bra byggkvalitet får jag väl lov att säga. Eller vad säger ni? Det är ju jättebra att det ligger sånt här. Wow! Vad tror ni det står på cellerna? Står det Puli? Eller vad står det? Jag är imponerad. Riktigt, riktigt imponerad. Det sitter Samsung-celler här i. Jag ska se om jag lyckas få sär det här lite mer. Om vi kan få ur hela packen här. Jo, se på tusan. Där kom den. Ja. Då ska vi nog lyckas få en bild att det är Samsung-celler här i. Riktigt, riktigt imponerande. Får jag lov att säga. Där. Se om det är någon fokus också. Jag tror att det syns i bild nu, va? Vrider lite så. Kanske det syns lite bättre. Ja. Så Samsung-celler. Det var väl ganska bra, va? Samsung INR 18650 och sen är det några mer siffror som jag inte ser. Vi ska se om vi ser på någon annan battericell här. Ja, det står 125 längst ner. Ja, lite osäker på modellbeteckningen, men jag kan väl återkomma med det så ni får reda på exakt vad det är. Gick den här att ta löst den till och med? Ja, det gjorde den. Jag gick och lyfte av den också. Då ser vi ju kretskortet här också. Det är väl sån här så kallad BMS. Undrar jag hur det sitter fast mer än... Ja, det sitter två skruvar och sen är det två lödpunkter. Och sen är det ju två stickkontakter. Tre stickkontakter till och med. En till den här powerknappen och batteriindikatorn också där. Så ja, själva designen och upplägget, hur det är konstruerat och sådär, är ju riktigt bra. Och jag skulle vilja säga att det här är ju... Ja, det är nog ganska lätt att reparera om det skulle gå sönder. Och byta ut en cell.
verkar ju som att de här plastdelarna går att ta lös en halva. Och då skulle man ju kunna sprätta bort och byta ut en battericell om en cell skulle gå sönder. Riktigt bra. Och jag antar att det här är 2 ampers celler. För hur många celler har vi? Vi har 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, 20 battericeller. Precis vad jag misstänkte. 20 battericeller. Då är det ju 10 stycken i serie för att få 40 volt. Och sen 2 stycken parallellt för att få 4 ampere eftersom battericellerna är på 2 ampere. Men, då kommer vi till det. Varför ska jag skrota det här batteriet nu då? Vad ska jag ha det till? Det här är ett jättebilligt batteri egentligen. I alla fall när man köper det i fyndhörnan i Skara. Eller fyndavdelningen, för det är en hel avdelning. En trappa upp. Jo, jag har ju ett sånt där Husqvarna batteri till en kedjesåg. Det här fungerar, men jag har ett till. Och det fungerar inte. Det försökte jag rädda, men det var 2 battericeller som var helt döda. Jag hade förvarare i garaget på vintern och jag har kallgarage. Inte bra om man har väldigt låg laddning och man ska helst inte förvara batterier överhuvudtaget så kallt. Det kan bli ganska kallt här på vintern. Det kan bli närmare, ja, runt en minus 30. Ja, här har vi i alla fall det batteriet. Så ser det ut. Jag har tagit bort lite plast på det som ni ser. Och vad sitter det för battericeller i det här då? I ett Husqvarna batteri? Ja, vad gissar ni? Det sitter Samsung 2 ampers battericeller. Exakt som i det här Mectors Multiseries 40 volts batteriet. Det här är också 40 volt och 4 ampere. Vad passande att jag lyckades få ett fel batteri så jag kan byta battericellerna i det här. Men det här blir lite jobbigare alltså. Men, jag kanske lyckas, förhoppningsvis. Det ser lite småjobbigt ut om man säger så. Jag hade nog hellre laga det här gula batteriet, men ja. Jag vet inte. Helst ska man ju byta alla celler så att det blir samma. Det är väl det bästa, i alla fall när man har alla celler. För jag antar att det här är lika många. Det är 20 celler. Borde inte vara något annat heller. Och ja, alltså att få lös alla de här. Och sen ska man ju få ihop det igen också. Nu har jag en sån här batterisvets som jag tänkte använda. Den här kameran sitter ju inte här original. Det var bara för att jag skulle kunna ladda batteriet. Men icke-originalladdare så att säga. För att kunna testa att det funkar. Men ja, i originalladdaren så då går den inte att ladda överhuvudtaget. För den känner väl av att det är 2 celler som har för låg volt. Men, jag får väl se om jag lyckas med det där och om det blir någon mer video om det framöver. Jag får se. Det kan bli lite småbökigt, men. Kan väl i alla fall göra en video när jag plockar isär det här lite mer. Det är väl i och för sig jag skulle kunna försöka få löst det här lite grann och se hur det ser ut. Men det skulle jag nog haft en plastsmörkniv till. Inte en i metall i alla fall. Det vill man inte. I alla fall. Det är lite volt här i så att säga. Och det är väl nästan fulladdat. 40 volt. Det kicklar nog lite gött misstänker jag. Vill man nog inte känna i onödan. Så, man ska alltid vara lite försiktig när man håller på med såna här grejer. Men. Kul att ni tittar. Och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!